Ja, det hela går ju ut på att vi ska återställa de här miljöerna som en gång i tiden har påverkats av flottning, kraftverksrensning och dylikt. Och det innebar då att en gång i tiden så gick man och rensade de här så kallade vattendragen med stora maskiner. Man sprängde och tog bort massa sten från själva huvudfåran. Och det innebar då att de här miljöerna där fisken normalt levde i förstördes. Men där man strävar efter här att försöka skapa naturligt, det får inte vara konstgjort. Det ska egentligen när man har gjort en sån återställning ska inte synas att man varit där. Viktigt just är ju själva strömsättningen. Att man strömsätter hela vattendraget. Så man får strömmar som bryter och får åt alla håll. Det är oerhört viktigt. Och det gynnar ju alla arter av fisk. Och den här stora stenen lägger vi på ett speciellt sätt. Så att det blir en ström, en turbulent ström runt stenen. Så att den kommer att gräva och gräva. Till slut så har vi en djuphölja där. Och de här är också, det tänker man på. De här djuphöljorna, de har ju sin funktion för fisk. Men det kanske en ännu viktigare faktor, det är ju de så kallade vinterståndplatserna. Var ska fisken stå på vintern? Och nu är vi ju i ett reglerat vattendrag som har en omvänd så kallad vattenregim. Så det går mycket vatten på vintern. I ett naturligt vattendrag så är det ju lite vatten på vintern. Så fiskarna har ju oerhört jobbigt. Och då måste de ha de här djupare, lugna partierna i forsan de kan stå. För vad händer om de går ut i selen? Då blir de ju gäddmat. Men om jag nu som fiskare ska gå ut här till hösten och titta om det har kommit någon fisk. Kan jag se någon fisk redan till hösten? Det bör du göra. Vi har en hel del fisk som går upp här redan. Och det är ju lämpligt att man går på de här platserna där man har gjort lekbottnar. Och kollar dem då i lektid i slutet på september och på oktober. Då bör man se lite aktiviteter.